Kvällens program, för att ta det en gång till. Vi kommer att presentera Österbottens ledarprogram och projektservice på nytt sätt, som på sätt och vis är ganska sammankopplade. Så tar vi kaffepaus och ni får lite fundera på vad vi har sagt, och sedan diskuterar vi ledarprogram och det här om service på nytt sätt. Och innan vi far hem då sedan, så ska vi gå igenom snabbt de här övriga projekten. Om jag börjar med att sälja ledarprogrammet, så kan man säga så här. Meningen är att ni ska komma med och mobilisera 100 byar i svenska Österbotten mellan 1996 och 1999. Byarna ska kartläggas, problem, möjligheter, resurser. Byarna ska samstämmas. Man ska komma fram till gemensamma visioner av vad man vill. Tanken är att vi ska bygga självständiga byar. Och det är ni som ska göra det. Det är inte någon projektdragare, det är inte någon projektledare. Utan det är människorna i byarna, det är gräsrötterna som ska bygga den självständiga byn. Ledarprogrammet och alla andra programpengar och resurser som finns i Österbotten, så är bara ett verktyg. För att klara av det här, så är tanken den att vi ska mobilisera folkrörelserna. Det talas om höjd civilitet. Det där är väldigt svårt ord, men i princip så kan man väl säga på det sättet att i samhällen där man har väldigt hög föreningsaktivitet, så mår man generellt sett också mycket bättre, både vad beträffar ekonomi, arbetsplatser och så vidare. Det där marknadsföringsmässiga presentationen av Österbottens ledarprogram. Blir vi mera tekniska, så frågar vi oss, vad är leader? Leader kan man kanske associera till det engelska ordet leader, ledare. Det finns absolut inget samband. Leader är en förkortning av ett franskt ord som jag inte ens försöker mig på att förklara. Det är frågan om lokal landsbygdsutveckling. Och med lokal så menar vi med våra termer byanivå i första hand. Det är bevarande av landsbygdens livskraft. Det är förbättrande av landsbygdens ekonomiska verksamhetsförutsättningar. Det gäller att skapa arbetsplatser. Det gäller att skapa olika sociala arenor. Det betyder egentligen borde Anna-Lena förklara det. Det betyder att man ska skapa i lokalsamhället olika det här sociala nätverk där man kan umgås. Högsta beslutande till lägsta möjliga nivå, det är då filosofin i leder. Det betyder att det är på gräsrotsnivå eller byanivå som alla beslut ska fattas. Det ska inte vara det här på distriktsnivå eller landsnivå eller länsnivå, som man säger så här så ska den och den byn se ut, utan det är byns egna människor som på lokal nivå beslutar om utvecklingen. Vi har ju med de här europeiska pengarna, om vi säger så, kom in i en litet ny miljö. Om man tar det här kommunala livet, så vet vi att ska man ha någonting gjort, så ska det finnas i femårsplanen. Och finns inte i planen, så blir det problem. Det är så där den allmänna uppfattningen. När vi kommer till de här olika ekonomiska stödprogrammen och projekten som finansieras med europeiska och finska statliga pengar, så är det frågan om det här små saker som har både början och slut, och som nödvändigtvis inte behöver finnas med någon lång förhandsplanering. Ledarprogrammet så är en möjlighet för nya aktörer, speciellt då gräsrots, lokala människor, företag, organisationer,
att göra planer för hur man vill förändra sin egen by, sin egen miljö. Och dessutom då så ska man få möjlighet att få pengar för att finansiera eller förverkliga de idéer som man har på det lokala planet. LIDAR är ett utvecklingsprogram. Inte en finansieringskanal. Nu blir det lite svårt här att förklara det här. Men jag skulle väl göra ett försök med en bild här nu. Vi ser. Österbottens LIDAR-program. Det är ett program som är skrivet. Som ska förverkligas av de projekt som får pengar vid Österbottens LIDAR-program. Och det betyder att det är ett program som är skrivet av Svenska studiefrämjandet i Österbotten om hur vi tycker att landsbygden generellt ska utvecklas i Svenska Österbotten. Olika lokala projekt på byanivå kan få finansiering från LIDAR-programmet. Och det som är viktigt här nu, och jag hoppas att ni inser det innan vi går härifrån ikväll, att de projekt som ska få finansiering via Österbottens LIDAR-program som måste ligga under taket, om vi säger så. Det finns vissa ramar i Österbottens LIDAR-program som berättar vad vi kan göra. Och för att ni på byanivå ska kunna förverkliga ett lokalt gräsrotsprojekt så måste det projektet ligga under Österbottens LIDAR-programs tak. Om ni har ett projekt som sitter här utanför taket så finns det några möjligheter att få finansiering från Österbottens LIDAR-program. Jag kommer att återkomma till den här saken, men jag tycker det är viktigt att vi tar det många gånger så att ni hänger med här. För det här är en av de mest väsentliga sakerna i hela den här konstruktionen. Att man kan inte få pengar för vad som helst. Och det är inte en finansieringskanal för vad som helst. Utan det är en finansiering för de projekt som förverkligar Österbottens LIDAR-program. Och det betyder att alla som söker LIDAR-pengar så borde egentligen först läsa Österbottens LIDAR-program. När det blir färdigt. Om vi då tar Österbottens LIDAR-program. Ser ni alls någonting på den här vita väggen bakom mig? Så är det byggt på det sättet att vi talar om mobilisering. Vi ska mobilisera gräsrötterna. Så talar vi om profilering och globalitet. Tanken är att vi ska profilera byarna. Och byarna ska bli globala. Det är frågan om landsbygdsutveckling på gräsrotsnivå. Och det är då förverkligande av ett program under åren 1996-99. Det betyder att det som står i Österbottens LIDAR-program ska förverkligas fram till 1999 av lokala projekt. Vilka ni kan genomföra som företagare, som privatpersoner eller som föreningsmänniskor. För att göra det här ännu krångligare så har vi sagt i Österbottens LIDAR-program att förutom vårt LIDAR-program så ska byarna göra egna byaplaner. Och det är en förutsättning för att man ska få projektpengar från Österbottens LIDAR-program att det finns en byaplan som godkänner de projekt som man tänker förverkliga. Vi kan se på Österbottens LIDAR-program så omfattar det här Kronoby till Kristinestad. Om vi tar kommunerna Jakobstad och Vasa är undantagna, likaså Karleby. Men i Karleby så har vi med de här landsortsområdena Soka, Linusperä och vad det heter. Likaså i Vasa så är Sundom med.
och i Korsholm så är Smedsbyområdet borträknat. Och inom de här områdena så är det då möjligt att erhålla finansiering för projekt från LIDER-programmet. Nu vet vi då, vi har kommit så långt så att studiefrämjandet sökte om att bli LIDER-område. Det fanns cirka 75 ansökningar i Finland där man hade gjort liknande program för olika geografiska områden. Av de här 75 så är nu då 12 godkända för det här målområde 5b och varav vi då är ett. Vi är ett utvalt projekt, men vårt program är inte färdigt utarbetat. Och det betyder att läget just nu, LIDER-processen, så är att vi har någonting som kallas för förberedelsefas. För det första så är tanken att man ska det här skola bakgrundskrafterna på nationella planet. De 12 områden på 5b som har blivit utvalda, bakgrundskrafterna skolas i det här tänkesätt och målsättningar med LIDER-arbetet. Sedan så har vi också i vår förberedelsefas någonting som vi kallar för målformulering i lokalsamhället eller byaplaner. Och det betyder att det nu, det som är kvar av det här året, början på 97, ska på byanivå utarbetas lokala mål. Man ska skapa visionen om den egna byns framtid. Vi utgår från att människan i lokalsamhället så är den största experten på den egna byn. Och genom att göra på det här sättet så hoppas vi att man ska hitta småskaliga, lokala och väldigt innovativa lösningar som kan bli LIDER-projekt. Vi ska alltså i förberedelsefasen göra byaplaner. Som jag inte sa, som jag nog har hoppat över i något skede, så är det att en mycket viktig sak med det här LIDER-projekt så är innovativiteten, om det finns något sånt ord. De måste vara innovativa. Det betyder också att mycket osannolikt är det möjligt att få finansiering för någonting som man har gjort förr. Man kan inte gå från att man ska få LIDER-finansiering för att göra det som man har gjort i 10 år. Utan det måste vara nya, kreativa och innovativa saker som man vill testa. Nu kommer vi till förverkligande då. Och det här programmet som ska förverkligas. Och här kommer jag att ta upp vissa sådana här ramar som idag finns i Österbottens LIDER-program. Inom vilka typer av åtgärdshelheter som man kan tänkas få projektfinansiering för LIDER. Vi kan börja där på turismprofil. Finns en åtgärdshelhet i Österbottens LIDER-program som heter turismprofil. Och det betyder utveckling av befintliga turismföretag och skapande av nya gående från lokala förutsättningar. Som jag hoppas att ni noterar här hela tiden så är ordet lokala eller byn. Det återknyts alltid till byn. Och så ska ni fråga när ni riktigt hänger med. Eller om det är någonting som ni funderar på. Som jag säger, så fråga gärna så ska jag försöka berätta mera. Jag har så otroligt många bilder så det blir så här hastigt. Vi har turistprofil. Så har vi småföretagande, hantverk och service. Och här har vi 3 underrubriker på det som är Österbottens LIDER-program och det som ni ska förverkliga med lokala projekt. Civilsamhället stöttar välfärden. Det är tredje sektorns engagemang i upprätthållandet av välfärden. Och den här rubriken så kan vi också återkoppla till när vi lite senare går igenom ett projekt som heter Service på nytt sätt. Som Pedersöre finansierar idag
som är en av ett 5B-projekt som är 7 kommuner som är med. Världen öppnar sig, utbildning, information om datakunskap, distansarbete. Sådana projekt kan man också finansiera via Österbottens ledarprogram. Småföretagande och hantverk. Och det är ju någonting som borde passa bra i de österbottniska byarna. Det som vi då har sagt i Österbottens ledarprogram är att man här ska ha en hållbar utveckling som tillvaratar lokala flödesresurser. Det betyder att småföretagande och hantverk som ska finansieras med ledarpengar så borde om möjligt byggas kring lokala resurser. Man kan inte importera plastleksaker från Kina och sälja på postorder. För det är inte några lokala flödesresurser. Men om man bygger möbler av björk från de egna skogarna så tillvaratar man lokala flödesresurser. Och det här är en ganska viktig point som vi har haft ganska mycket diskussioner om. Och vi vill understryka det där. Vi har en chans att utveckla Österbotten och att skapa det här byar som klarar sig utgående från sina egna resurser. Modernäringarna har vi som en åtgärdshelhet. Den renaste maten i den renaste miljön är under rubriken. Lokalsamhällets livsmiljö, lokal tradition. Spjutspetsprojekt och förråd med lokala traditioner, kulturturism. Och projekt från lokal kultur som stärker känsla och framtidstro. Som ni märker så är ganska luddiga formuleringar. Och det är väl alldeles medvetet på det sättet. För eftersom vi på den här nivån är ganska luddiga i våra formuleringar så betyder det att det allra mesta borde gå att förverkliga inom ramen för vårt ledarprogram. Vi har gjort ganska mycket för att inte stänga ut någonting egentligen. Om vi tar ledarprogrammet och desto vidare så kommer det att krävas en administration som ska ska finnas en ledarbyrå och där kommer det att vara två, tre anställda som jobbar med det här projektet. Som sista del på Österbottens ledarprogram så finns det en sån internationell bit, gränsöverskridande samarbete. Och där talar vi om ambassadörer. Det betyder då att de som gör ledarprojekt i Österbotten ska ges möjlighet att det här göra studiebesök till andra europeiska områden för att se hur man där har förverkligat olika typer av ledarprojekt. Sedan så talar vi om organisationskontakter och det är då tanken att vi från föreningar och organisationer ska kunna det här skapa ett kontaktnät ut i Europa. De här senaste många sakerna som jag har räknat upp så kan man rita på en sån här diagram liknande bild för att göra det enkelt. Det handlar om utbildning, det handlar om turism, det handlar om småföretagande och hantverk, det handlar om primärnäringarna, det handlar om miljö och livskvalitet. Och det som man ska tänka på när man gör sina projekt inom det här. Alltså när ni på byanivå talar om utbildningsprojekt, turistprojekt, småföretagande och så vidare. Så är det de här sakerna som står ovanpå som är viktiga att tänka på för att det ska passa in i Österbottens ledarprogram. Ni ska ha en helhetssyn på hela. Ni ska ha en helhetssyn på byn. Ingen borde få direkt utestängas. Det ska vara lokal självtillit, ni ska tro på det ni gör. Det ska vara hållbar utveckling, det betyder att ni ska använda och återanvända era projekt. Det ska vara hög civilitet, det betyder att ni ska samarbeta så mycket som det bara är möjligt.
och det ska vara regional profilering. Och hur ska vi göra det här nu då? För att vi ska se in projektpengar i byarna. För det första då så har jag sagt jag måste nog få rit, jag är inte någon konstnär men i alla fall. Nu skriver jag tak 1. Österbottens ledarprogram. Det där har ni sett nu. Och det täcker in hela pappret. Det täcker i princip in allt. Så sa vi i ett skede att vi måste ha en byaplan. Och vad är det då? Ja, det betyder att byn informeras om leder. Vilka principer, vilka möjligheter och vilka gränser finns det? Helst ska man ha någon typ av samstämma i byn där man funderar på vad står vår by, kalla fakta, vad har vi för befolkningsutveckling, vad har vi för det här service och så vidare. Vad vill vi med vår by? Målsättningar, tyngdpunkter, prioriteringar. Så borde man hitta en kontaktperson och kommunikationssätt med det här ledarbyrån. Det här fordras för att man ska kunna genomföra ledarprojekt i byn. I princip. Det finns inte något recept på hur omfattande de här två första punkterna ska vara. Det finns inga krav som säger att det måste vara 70% av byns hushåll representerade på informationen. Det finns inga regler för vem som ska göra, vem som ska stå som sammankallare. Det kan vara byarådet, det kan vara ungdomsföreningen, det kan vara företagare A, det kan vara jordbrukare B. Kan vara vem som helst. Och sedan så borde man då diskutera var står vi och vad vill vi. Vi kommer nog att återkomma till de där byaplanerna. Anna-Lena har med Svensk Byaservice kanske betydligt mer att berätta om byaplanerna. När vi gör en byaplan så bygger vi tak 2. Om vi ska tala i tungor. Och när vi har gjort byaplan så konstaterar vi att den här byn är med i leder. Då kan man göra lederprojekt, då kan man få projektfinansiering i byn. Sådär. Men då kan man få den här projektfinansiering i princip, alltså det här är där är teorin. Det går att göra byaplanen och lika bred som det där övre taket. Men om man vill profilera sin by så har man kanske funderingar. Det betyder att man i byn borde kunna förverkliga ledarprojekt som ligger under tak 2. Men har du ett projekt som ligger under tak 1 men inte under tak 2 i Purmo by, så då förverkligas det inte med ledarpengar. Det betyder... Att du ska ha något som vi har kallat för byaplan. En viljeyttring från din by att vi vill satsa på det här möbeltillverkning. Vi borde ha det här. Det är väldigt svävande. Men tanken i det hela så är det. Att man ska mobilisera lokalsamhället och att man ska fundera i sina byar hur man vill att byutvecklingen ska vara. Alltså det ska vara en förutsättning för att man ska kunna förverkliga företags eller andra projekt med ledarpengar. För att vi ska få det här en förankring på gräsrotsnivå. Ett ledarprojekt ska vara tidsbegränsat. Ska ha början och ska ha slut. Om det är 1 år, 3 månader eller 2 år. Det går upp på 1. Men det ska finnas en klar början och projektet ska avslutas. Om projektet då är att skapa, vad heter det, produktutveckla. Låt oss säga en snickeriprodukt.
och skapa marknadsförings- eller försäljningskanaler. Så skulle det finnas ett slutdatum för när vi har produktutvecklat, när vi har skapat försäljningskanaler. Och tanken är ju att när projektet är avslutat så skulle det finnas någonting kvar efter projektet som ska gå av sig själv. Om ni gör ett projekt på att produktutveckla möbler så ska ni kunna starta möbelindustri efter att projektet är avslutat. Nå, hur får vi då ett ledarprojekt till stånd? Här fordras ju att man har någon slags vision eller idé om vad man vill göra. Och så ska det planeras, det ska finansieras, det ska förverkligas. Och så ser vi då ett resultat. Och förhoppningsvis så ska vi ha ett fortsättningsprojekt som kan gå av sig själv. Och så kommer vi till det som kommer att orsaka mesta huvudbröd och sedan. De där byaplanerna tror jag blir så stort problem eftersom det kommer att ligga i det här ledarprogrammets intresse att se till att så många byar som möjligt får någon form av byaplan. Sedan så har vi svensk byaservice som Anna-Lena berättar om senare ikväll som också kommer att hjälpa till när det gäller det här mobilisering på byanivå. Men när man har en idé som passar inom de här givna ramarna så ska man då göra en projektplan. Och man borde då ha klart för sig vad är för bakgrund, vad finns för behov, vilka är målgrupperna för det här projektet. Om det här är tre snickerier så är det tre snickerier. Och med det här, de som är över 70 år i byn så är det de som är över 70 år i byn. Så ska vi ha målsättningar, vad vill vi det här förverkliga, och så ska vi ha någon form av mätare. Och det där så kommer inte att vara så lätt alla gånger. Det är lätt att göra en mätare om det gäller hur många stycken ska vi sälja på ett år. Men när det blir frågan om lite mer är det här annorlunda projekt så kan den där mätaren vara lite problematisk, men vi kommer att ha ett krav från det här Österbottens ledarprogram på att man funderar på hur ska vi mäta hur vårt projekt lyckas. Eftersom också Österbottens ledarprogram har krav på att det här berätta vad vi har för mätare på vårt program förverkligas. För det här följande nivå som är finska ledarprogrammet. Man ska ha en strategi för förverkligande. Man ska berätta om åtgärder och man ska ha det här klart för sig vilka resurser det här projektet kräver. Vi måste få en budget, projektbudget. Vi måste få se risker. Man borde ha det här lite riskbedömning. Man ska ha klart i projektplanen också vad är organisationen bakom projektet och vem är projektledningen. Så måste vi se någon rapportering och uppföljning. Österbottens ledarprogram som här ser ut idag så har cirka 30 miljoner mark som budget fram till 99, och där är också då den där privata finansieringen inräknad. Ansökan får göras på svenska och den skickas till studiefrämjandet i Österbotten. Och här kommer att utformas någon typ av sånt ansökningsformulär eller åtminstone rubriceringsuppställning. Hörrni, det här projektfinansiering, om vi ska ta det nu eftersom vi kom in på pengar, och det är ju alltid intressant. Så är det här en sån där genomsnittlig bild, ska vi väl säga. För finansiering av ett projekt. Man talar om privat finansiering och man talar om offentlig finansiering. Och i genomsnitt ska privat finansiering vara 20% och offentlig så ska vara 80%. Och den offentliga finansieringen så innebär att det är 50% EU-pengar, det är 30% finska statliga pengar och det är 20% kommunala pengar. Det här är den här idealbilden. Och det som kallas för EU-pengar, så det finns på Vasalandsbygdsnäringsdistrikt för vår del.
Och de finska statliga pengarna finns på Vasalands byggsnäringsdistrikt. Och de kommunala pengarna för er del så finns i den här salen. Nu tar vi projektservice på nytt sätt. En snabb genomgång. Och det handlar om omorganisering av service på landsbygden. Det är finansierat via det här 5B. Och det är Österbottens förbund som står för 5B-pengarna. Det är Svenska studiecentralen och Niklas Ulven som fungerar som dragare. Och så har vi den där 20-procentiga kommunala finansieringen som vi tittar på förr här. Så är NRP, Smalax, Oravais, Nykarleby, Pedersöre och Kronoby kommuner som står för den biten. Vilket betyder också att det här projektet förverkligas i just de här österbottniska kommunerna. Niklas har varit här och hållit en presentation av service på nytt sätt. Och det var en lite svag uppslutning. Vad jag förstår, så nu tar vi detta som repris. Projektservice på nytt sätt så frågar då, vem brukar ge service? Vi har kommun och stat som ger grundservice, vi har företag och företagare, vi har föreningar, vi har privatpersoner. Alltså i princip så har vi alla samhällskategorier eller det här organisationstyper serviceproduktion. No, service på nytt sätt, no, då så gäller det här. Den ideologin att man ska hitta nya lösningar på serviceproduktion. Och främst så gäller det då sådan form av service som det här offentliga sektorn idag producerar, men hotar att det här sluta producera eller sluta erbjuda. Det är väl i huvudsak den typen av service som man försöker förbättra genom det här projektet. Nu kom Peter Backa hit, annars så ni som har konkreta projekt kan det här ta ni kragen för ni far hem. Jo, vad var jag nu? Det var omorganisering av serviceproduktion och främst då frågan om offentliga servicer som minskas eller dras in, men det kan nog vara någon form av privat service. Och eftersom jag pratar så här svävande nu, någon form av service, det betyder att det kan vara precis vad som helst. Tanken är bara att man ska i de här byarna förbättra eller bevara någon form av indragningshotad serviceproduktion som finns idag. Så det här är de här kreativa idéerna på det lokala planet. Det är nya lösningar på gamla problem. Det är frågan om att omorganisera och att hitta nya finansieringskanaler och alternativa finansieringsformer. Vad kan då det här projektet ge er? Tid som du annars själv skulle vara tvungen att offra. Alltså det betyder att vi har en projektledare som i nämnda kommuner jobbar med det här idéer på hur man kan förändra serviceproduktionen. Det är Niklas Ulvens. Skapa kontakter och ta reda på fakta. Det är likadant samma man som hjälper till att det här hitta kontakter och kontrollera saker som kan det här från er sida vara en idé hur man ska förändra servicen i er by. Hjälp med att söka efter modeller. Alltså var har man gjort någonting liknande? I Finland eller någon annanstans i vårt Europa. Ni kan också få hjälp via det här projektet att hitta alternativa finansieringskällor. Men i service på nytt sätt så kan ni få några pengar som finansiering för era idéer. Vi kan bara få hjälp med att utreda och förverkliga dem. Pengar måste hittas någon annanstans. Och fortsättning på uppräkningen så är ju då att projektledaren här kan hjälpa till att förverkliga era planer.
Att förhandla med myndigheter och kommuner är nog nästan samma sak. Förmedla experthjälp, söka finansiering och skola. Det finns lite skolningspengar inom det här projektbudgeten. Har ni idéer om organisering av service i era byar, så kan ni som privatperson, som förening eller som företag eller som det här by eller samhälle agera i den här frågan. Det betyder att ni kan ta kontakt med Niklas Ulven som finns på Studiecentralens kansli i Vasa och fundera. Och här vi har sagt förr, så är då syfte med er aktion så att ni ska förbättra servicen ekonomi eller på ideell väg. Vad är service? Ja, jag har pratat på förväg här, säger jag. Men i alla fall, kan kommunen upprätthålla en tillräcklig servicenivå och får vi den service vi vill ha? Det här projektet som syftar till att ta reda på det. Jag måste se lite på de här bilderna, men jag har sagt hälften av det. Vad är aktuellt nu då? Nu har det här Niklas Ulvens varit runt i de nämnda kommunerna och haft en diskussion angående det här projektet service på nytt sätt. Det som man ganska mycket har funderat kring så är barndagvård, tryggboende, alltså här då äldre och sjuka och ungdomar som resurs i samhället, stödjande av glesbygdsservice. Och det här exempelvis det som man har diskuterat med barndagvård, så kan man till exempel arrangera eftermiddagsvård i föreningshuset i byn. I de fall där kommunen inte har tillräckligt utvecklat det här eftis. Det är samma telefonnummer som jag räknade upp för till Svenska Studiecentralen. 317-9004. Niklas Ulvens varje dag. Mm.